Hej! Nej men, hej! Vi har gjort, eller vi, ja, vi har gjort snart. Nej, men när det här videoklippet har kommit ut, då kommer vi ha gjort YouTube-kanalen. Men det är en YouTube-kanal och den... Du får springa ifrån mig! Men det är en YouTube-kanal vi har gjort tillsammans. Och den heter Ankan och Bertil. Kom nu. Vi ska levla lite idag. Okej, det var nytt ord. Levla. Okay. Det är bara levla. Ja. Speed leveling. Nej, men jag vill... Yeah. Första gången jag klarar det, men inte du klarar det. Första gången jag inte klarar det. Men... Nästan första gången jag klarar det. Andra gången jag inte klarar det. Okej, jag tänker inte hoppa där igen, för jag kommer bara fila igen. Och så hoppar jag. Jag får spotta på skärmen. Eller? Nej, jo det gjorde jag. Men vi måste vara en grupp. Jag kanske hör en gräsklippare här bak. Bakgrunden. För min... Eller är det motorcykel eller sånt där? Kommentera om ni hör den. Oj! Åh, jag klarar inte det heller. Jag går först. Åh, nej igen. Nej, ho. Vad tyst du blev. Ja. Hon brukar vara tyst. Ja. Jag är inte så pratglad. Det är jag. Det är du. Blondin. Fast jag är rödhårig. Jag är blondin fast rödhårig på startskolan. Ja. Jag älskar rött hår. Jennifer Pinkall, oh my god! Jennifer oh my Pink- god, alltså. Jennifer, vänta, Jennifer Pinkall. Vi jagar henne! Nej, men Jennifer Pinkall, ifall du ser den här videon, kommentera. Jag! Nej, men vi gillar dig, säger vi. Och My, ifall du också ser den här videon, vi gillar dig, säger vi. Vi gillar er två, ni är så fabia, så... Ja. Kolla, nu rider vi ner tillsammans. Ja. Vänta på mig. Alltså. Och du, tjejen som sprang där med ponnyn. Ja, ett extra. Ifall du också ser den. Då säger vi också att du är färdig. Nej, men alltså alla som vi ser. Ifall ni kollar på den. Så vill vi bara att ni ska veta att ni är färdiga. Åh, herregud. Ah! Jag var nära på att faila. Ja, men jag är nära hela jävla tiden. Oj. Du får inte... Som du ser, jag kan inte hålla mig. Jag måste svara ibland. Okej, vi ska kolla. 14. Förlåt om jag svär så mycket, men det är bara för jag är van med det här. Okej. Hej, Jennifer Pinkall. Du är färdig. Nu vet du det. Vänta. Jag ska bara vänta henne. Jag gick med i hennes klubb! Gick du med i hennes klubb? Ja. Va? Ja. Nej. Jo. Du ljuger säkert. Nej, jag gick med. Lisa. Du ljuger. Nej. Jo. Du, jag känner dig. Nej, det gör jag inte allvarligt. Jag gör inte det. Ja, jag får titta på videon sen. Ja, det får du. Vänta på mig. Du kan bara filma i 10 minuter. Ja. Vi måste ha en timer på det. Ja. Ja. Vad ska vi? Vi är här. Till Emma. Han bara, wee! Wee! Woohoo! När man hoppar med hästen.
Okej, Smul, du kan vara lite tyst. Nej, men alltså, vi orkar inte filma mer. Jag ska bara, ja, det kommer avslut. Alltså, vi vet inte riktigt när det avslutas. Så, vi säger hej då i förväg. Hej då! Ni kanske kan bli svårt. Okej, jag kommer att pausa lite nu. Nej. Hej då. Jag tror så. Nej. Så. Jennifer, jag säger det här igen. Tack för att jag fick gå med i din klubb. Och... du är Fabi. Hoppas du ser på videon sen. Hoppas hela klubben ser på den sen. Klubben, vi måste kolla. Det är till och med att de ska det. Jag skrev ju så här. Kolla på denna video sen. Jag sa att du var Fabi i videon. Jag sa så. Jag vill också komma i den. Kan du inte fråga om jag också får komma? Ska du lämna den jättebra klubben? Ja. Varför då? Varför vill du gå med? Jag vill vara med i den här klubben du är med. Okej, men nu måste jag avsluta. Men hej då! Ja, hej då! Hej då! Hej då! Hej då! Okej, hej då.